골 할게. 골 올래. 두 할게. 야. Vi måste tänka på det där med promillen. Promillen? Ja, det gäller att hålla en hög och jämn promillehalt. Så att den börjar slacka liksom. Slacka? Ja, men det gör vi ju hela tiden, Olle. Vi fyller ju på hela tiden. Glug, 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 glug. Jo, vi kan inte fylla på mer än vi gör. Vi, jag Helge, alltså, vi dricker ganska planlöst. Vi borde ha något schema. Det är som i skolan det. Ja, men det är bara ett exempel, Helge, fan. Det är bara ett exempel alltså. Ja, men vi borde... Ja, men vad ska vi göra då? Ja, vi borde vara rationella alltså. Ja, men ta en sån grej som till exempel med sömnen, va? Ja. Nu säger att vi sover 8 timmar per man, ja, per natt. Ja. Så är vi här nere i 14 dagar. Det blir 13 övernattningar. Ja. Så då blir det alltså 13... gånger 8. Mm. Det blir 104. Mm. Och så är vi 2 man. Det blir 208 blir... timmar. Hur fan räknar du ut det? Huvudet. Ja. Och sen så har jag här Systembolagets lilla tabell. Oj, vad liten. Som visar att man förbränner cirka 2 centiliter i timme. Ja. 2 centiliter i timme alltså. Mm. 2 centiliter i timme och så det blir 416 centiliter. Det är min räknare för det. Och säkert att du inte har någon räknare. Om jag nu delar det jävligt snabbt här med 75. Du, det blev nästan, det blev 5,775 så vi bara sover bort. Ja, men vi måste ju sova ibland. Vi kan inte jämt börja vakna bara och dricka. Det är klart att vi måste sova, Helge, men inte så mycket. Och vi drar ner sömnen till 4 timmar per natt. Det kunde Gunnar Sträng. Och vi sömnade vi som ruschar och sig. Hur fan vet du det? Huvudet! Om vi drar ner det till 4 timmar och sen med samma räkning. Det blir bara 2,75. Man tjänar vi ihop där alltså 3,75. Mm. Bara genom att sova lite mindre. Mm. Du, Helge, så har tänkt på det om man sover. För du vet, om man nu håller den här promillen som man inte är så promillen jämt så man inte blir så här degig och mosig utan fin och fräsch som vi är nu, va? Då kan vi göra så att vi kan beställa väckning för Tore Helge. Det kan man göra på sån här hotell. Om man beställer väckning då varje timme när vi sover. Så tiger vi upp, vet, och tar i oss en jävel, vet, och så håller vi det jämt, Helge. Helge! Helge! För fan, du ska inte sitta och sova bort spiten! Helge!